här ska bli roligt för att både du och jag är väl såna här mästerskapshockeysupporters liksom. Vi kanske inte följer eller SHL speciellt noga, men när det blir stora event, då är vi där, Anders. Då är vi där, och hjärtat har vi ändå juniorkronorna just nu. De är ju klara för semifinal efter en sån här riktig rysare mot Slovakien natten till igår. Ska vi kolla våra kollegor från i Buffalo hur de har sammanfattat kvartsfinalen? Semifinal, ja, i junior-VM. Jag inbillar mig, Niklas, att det är rätt många av spelarna i Sverige som spelar sitt livsmatch. Absolut. Det funkar ju så i en hockeykarriär. Man tar en plats i TV-pucken i Stockholm eller Gästrikland i Dalarna. Det är stort. Sen blir man uttagen i pojklandslaget och slåss hela vägen fram till att ta en plats i juniorlandslaget. Det är också stort. Det är också stort. Och sen är det dags för en kvartsfinal. Det är stort. Nu är det semifinal och det är det största de här spelarna någonsin har spelat. Och svenska lagkapten Elias Andersson, han ska lira och det tycks vara ett, ja, det är fullt svenskt lag. Ja, och ganska optimistiskt tycker jag det ska vara, och jag känner på spelarna när jag träffar dem på hotellet att de är också. De tycker nog att de inte har spelat sin absolut bästa hockey än. Det finns mer att hämta. USA, absolut ingen omöjlig motståndare, så att, nej, bra, vad ska jag säga, optimistiskt lag här i Sverige. Killarna själva sa att de var jättenervösa i kvarten mot Slovakien. Ska vi vara nervösa? Du och jag och alla som följer det här? Nej, jag tycker faktiskt inte det. Utan nu slåss man om medaljerna. Så att det är dags för Sverige nu att ta det här steget och att vara bra i en semifinal. För jag tycker de senaste åren historiskt sett så har man inte varit så här riktigt, riktigt bra i semifinalerna. Så att, nej, inte nervös, bara optimistiska. Och ni som tänker hockey, Nordamerika, sitta uppe halva natten, svar nej. Matchen börjar just vid 10-tiden. Vi kommer 21.30 på C-more och från 21.55 i TV4. Så hjärtligt välkomna! Join us! It's gonna be a party! Hey. Som en dröm! We shall be there, som man säger på svengelska. Ja, i semifinalen så ställs juniorkronorna mot regerande mästarna USA och Sunny. Vad tror du om juniorkronornas chanser? Ja, nu har ju Lasse byggt upp och Niklas byggt upp en jättehärlig stämning där. Jag vill inte rasera den på något sätt. Men jag tror att det kommer bli jättetufft. Jag hade USA som solklar favorit inför turneringen. Men det sagt ska jag säga att jag hade Finland också som favorit där uppe. De har redan åkt ut i kvartsfinal. Det kanske lovar gott trots allt. Mm. Hur måste de spela för att klara det här? Det handlar om att inte att tycka synd om sig själv på något sätt. Alltså, Sverige har haft en tendens på något sätt de senaste åren, i fjol mot Kanada, i Kanada, en semifinal. Man hade domaren emot sig, det var domslut hit och dit och man åkte och gnällde och låts på helt andra saker. Utan det gäller bara att fokusera på nästa byte eller nästa puck eller vad man ska säga för att ha fokus på rätt ställe och inte låta sig påverka. Det lär nog bli ganska våldsamt tryck där i Buffalo, tror jag. Om du tittar på matchen mot Slovakien då, måste juniorkronorna som höja sig för att kunna slå USA, tror du? Bli bättre? Ja, ja, absolut. Det var en riktigt, riktigt botteninsats från juniorkronorna. Den bästa, eller den sämsta de har gjort i turneringen. Så att där måste man höja sig rejält. Och det är framförallt stjärnen, om man säger så. Alexander Nylander och Elias Pettersson, två spelare som är riktigt, riktigt bra. Två turneringens bästa spelare, men de stod inte alls att känna igen. Och de måste leda Sverige ikväll. Mm. Och vilka av jänkarna måste de hålla koll på? Ja, det finns ett gäng, men en som heter Casey Middlestad, som är deras första center. Han är ju jätteläcker att kolla på. Och älskar man hockey så ska man titta på honom. Men kanske inte riktigt ikväll då. Får man hoppas att han inte dominerar som han gjort tidigare. Mm. Ja. Okej, vad blir det då? Om du, ja, vad säger vi? Men låt mig bara prata med hjärtat här för en liten kort stund då. Sverige vinner med 3-2 och Elias Pettersson avgör i förlängning. Det vore något. Det vore en bra start här på nya året faktiskt. Ja, vi gillar optimister. Ja. Tack! Ja. Jag tror också på det i spåkulan sådär. Ungefär på det resultatet. Som den hockeyexperten. Ja, som den hockeyexperten. Som jag är. Jag är inte heller